Man har någon typ av gudsperspektiv nästan, och det är lite som att titta in i en tv-spelsvärld. Jag är inspirerad av tv-spel och digitala världar. Så om jag ska säga det spelet som har inspirerat mig mest, så är det ett spel till Nintendo 64 som heter GoldenEye. När jag växte upp så var ju dataspel i två dimensioner. I mitten av 90-talet så kom de första tredimensionella tv-spelen, när man rörde sig fritt i en hel värld och orienterade sig runt objekt för första gången. Det är något mäktigt med att se ett sånt här projekt realiseras. Först så var det väldigt spännande att se, för att jag skulle måla den, så då hyrde jag in mig hos en MC-lackerare i Skåne liksom, och måla med bilack och sånt. Men nu ska det bli så väldigt spännande att få se den ihopsatt. Jag ville att det här verket skulle anknyta till kunskap, vetenskap och lärande på något sätt. Det är också intressant att behöva tänka på mottagaren. Nej, det känns super. Jag hoppas att de kan ge någonting för människor generellt. Det ska vara ett verk både för de som känner sig starka, men också de som har lite kämpigt, ett ställe som man kan både hitta inspiration och kraft ifrån, men också kanske tröst kanske. Thank you.